Linus Olsson, första träningsmatchen för året här mot Kvarnby på bortaplan som slutar 4-1 till Trelleborg. Vad säger du? Ja, första halvlek kändes rätt så okej. Okay. Spelade rätt så bra Sundsvall tycker jag. Sen i andra blev det lite halvdankat. Det blir det ofta när man leder med 3-0. Okej okay för första matchen, tycker jag absolut. Och du får en bra inledning på matchen. Du har lagets två första mål. Ja, det känns bra. Sätta dit den direkt så... Skönt. Hur kändes det andra samspelet med Fisling där framme? Jo, det kändes bra absolut första matchen så att vi hade några kombinationer tyckte jag. Vi har spelat rätt mycket ihop och mycket på träningarna och så. Så att, ja, helt okej. Okay. Hur tycker du att din första tid har känts här i Trelleborg? Det känns bra. Bra gäng allihopa. Bra tränare. Så att jag har varit här nu några, det blir några veckor nu. Kom direkt när de började träna så att det känns bra absolut. Vad var mest positivt med dagens match? Ja, att vi gör 4 mål. Det måste vara rätt positivt, tycker jag, första matchen. Är du nöjd med din insats? Jag kunde gjort ett mål till, men annars rätt så nöjd. Hur vill du beskriva dig själv som spelare? Ja, anfallare kan både springa i djupled och vara tagplayer. Bra teknik, sinne för mål. Väntar Halmstad här nästa lördag, verkligen en värdemätare för laget. Vad måste ni förbättra? Jag framförallt hålla nollan och släppa in såna enkla mål som gjorde idag. Och, ja, det är mycket nu, vi är många nya laget så vi ska hitta varandra. Det är väl det mesta för att vi ska kunna slå Halmstad oss.